Tja Magnus Nyman och välkomna till en ny väldigt udda video. Jag hade tänkt att göra så här. Jag har fått ett paket här som ni kanske ser. Det här paketet har 7 stycken nya smaker av X-Gamer i sig. Och den här videon i sig är inte sponsrad av X-Gamer, men jag är sponsrad av X-Gamer. Så om ni vill ha 10% off så kan ni ta och klicka på länken i beskrivningen. Så oftast när man köper en så här tub så är den ganska stor. Jag kan gå och hämta den. Okej, så här har vi. Här är en vanlig tub om man köper en sån här som har 60 stycken servings i sig och de går in i en sån här som jag brukar dricka praktiskt varenda dag. Men det jag har fått här i är en helt annan grej som jag är lite nyfiken på och smaken är ännu mer questionabla. Så obviously X-Gamer har inte sagt till mig att göra den här videon på något sätt, men vad fan är det här för jävla smaken? Vi tar en gång här och här har vi X-Zero Clementine, Gingerbread Blizzard, så I guess att den här ska smaka pepparkakor. Så det är dricka som ska smaka pepparkakor. Sen efter det så har vi Raspberry Mojito, vilket faktiskt låter väldigt gott. Vi har Xmas Tree, så den här bokstaven ska smaka som trädet, alltså som julgran ska den smaka. Här har vi Blueberry Coconut, verkar faktiskt ganska god också. Här har vi Candy Cane Rush, vilket obviously är candy canes. Och sen sista vi har är skumtomte, och det finns inget engelskt ord för det, så den heter bara skumtomte. Så vi slänger iväg den här jäveln. Så här nere, om jag drar ner mitt face hit, här nere har vi alla smakerna. Så jag tänkte ta och rate alla de här, så smaka på alla och rate dem. Längst här borta är bäst, och längst där borta är sämst. Och tydligen så ska man, eftersom de här är mindre än de vanliga, så ska man ta 2 skopor av en sån här och lägga 250 milligram vatten istället för en skopa i 500 milligram. Då börjar vi med någon här. Den kör vi. X-Zero Blueberry Coconut. Okej, lukttestet först. Luktar popcorn. Den luktar smöriga popcorn. Okej, jag känner typ blueberry lite grann, men vad konstigt att det kan gå över till det. Jag tycker det luktar popcorn. Okej, då ska vi hitta skopan den här. Vad liten den här skopan är. Kolla vad liten det är. En skopa, 2 skopor. Det ser smakbarna. Den smakar inte jättemycket coconut. Men den var jävligt god faktiskt. Den här är definitivt den jag kommer behålla. Men i alla fall, den där var jävligt god. Jag sätter den i mitten. Då tar vi nästa. Det här är Candy Cane Rush. Okej, så nu har jag 2 stycken, 250 i båda. Ja, ser rätt ut. Så att vi kan testa 2 stycken innan vi måste reloada. Och nu ska vi testa den här Candy Cane Rush här. Vad ska vi se. Vad mycket, vad starkt det luktar. Vänta, jag måste lukta på avstånd. Okej, ja, tänk er den absolut jäkla grovaste mint ni någonsin varit med om, typ. Det var det jag kände när jag luktade så himla nära. Okej, så. Och det är fortfarande starkt härifrån. Den var också jävligt god faktiskt. Den luktar väldigt starkt och den smakar typ ganska starkt. Men tänk er att ni äter en sån, vad säger man, en sån fyrkant som man kan köpa på sig, vet. Det smakar typ exakt det. Alltså jag är inte jätteförtjust i polkagris, men det var en jävligt nice polkagris. Däremot, den klår definitivt inte den där, så den hamnar på andra sidan av den. Så testar vi nästa. Vi tar den här. Vi har clementin. Den här är jag nyfiken på. Men clementin är jävligt gott i vanliga fall. Men jag tycker att det skvätter så jävla mycket med clementin, så jag äter det typ aldrig. Men nu kanske jag kan dricka det sätt. Oh, det luktar gott redan nu. Vänta. Oh my god, det luktar gott. Oh, det luktar precis som om det vore en clementin där i. Hade någon kommit med den här och ställt den nära mig, då hade jag trott att det var en clementin jag hade i ansiktet. Men jag är faktiskt glatt överraskad av detta. Jag var lite rädd över att jag skulle behöva säga att varenda smak var äcklig, för att jag är väldigt kinkig när det gäller smaker. Det ser typ ut som clementinsaft. Okej. Jag har högt förtroende för den här. Men jag hade lågt förtroende för de andra och de var bra. Så om jag har högt förtroende för den här så kanske den är dålig. Vi får se.
Det är någon smak precis när du dricker den som är lite jobbig, men lite sur typ. Men resten av det är jävligt god. Jag sitter och så här kontemplatar ifall den är godare än blueberry. Jag är lite osäker på det, men det, jag tror fan den är det. Ja, jag tror fan jag lägger den före blueberry. Så det är den godaste än så länge. Så då fortsätter vi. Då kan vi ta den här. Det här, den här är jag nyfiken på. Gingerbread. Det här är jag osäker på, för att jag gillar inte riktigt pepparkakor i vanliga fall. Det kommer vara kontroversiellt, för alla gillar ju obviously pepparkakor. Men jag gillar pepparkakor. Jag är bara aldrig sugen på dem, så jag äter dem aldrig. Typ. Alltså det känns typ onödigt att äta det på något sätt. Jag vet inte. Det är något konstigt med pepparkakor specifikt. Jag är aldrig någonsin sugen på det. Men om jag faktiskt måste äta det någon gång, eller om jag ska äta upp ett pepparkakshus eller någonting sånt, då det gör jag, och jag tycker det är gott. Det är bara en väldigt konstig... Fan, fall det upp nu? Jävla skit! Alltså, varför var den här så svår? Den har till och med... Den ser inte ens likadan ut ovanifrån. Den här var mycket hårdare och jobbigare än de andra. Lukttestet. Det luktar sån här... Vad är det man... Apelsin, du vet. När man lägger så här... Jag vet inte vad det är, okej? Okay? Men ni vet när man har typ en apelsin och man trycker in så här pelare i den. Du vet hur den ska lukta, liksom. Exakt så luktar den här just nu. Jag känner ingen pepparkaka den här. Då ska vi se. Pepparkaka på burk. Luktar fortfarande sån. Luktar inte pepparkaka alls. Okej. Okay. Ah... Jag ser vad de har försökt med, men... Nej... Det här är typ mer... Det är mer av pepparkaka, typ som... Alltså, det är typ som om du käkar pepparkaksdeg och någon saft samtidigt, typ. Låt oss säga så här, om någon gjorde ett taste-test på den här och de bara gav mig den här och bara, vad smakar den här? Då hade inte jag sagt pepparkaka. Den var helt okej god. Den smakar bara inte pepparkaka, tycker inte jag. Så jag tycker faktiskt vi tar och... Vänta, vilken var det? Ja, den var nog fan godare än den i alla fall. Jag tror jag tar och lägger den här emellan. Okej, då har vi tre stycken kvar. Obviously måste vi ta Xmas Tree sist. Så vi kör med... vi gör den här då. Det här är den minst udda just nu. Raspberry Mojito, den ska vi testa. Jag gjorde ju egentligen misstaget av att göra den här videon mitt på natten. Och alla de här har koffein i sig och är till som energi, liksom. Så, ja. Det var dumt. Ja, vänta. Lukttestet först. Det här är Raspberry Mojito. Luktar typ... Någon seg raspberry, typ. Luktar inte vanlig raspberry. Det ska det ju inte obviously vara, eller? Jag har faktiskt inte smakat på en mojito, så... Dags för shaken. Den var lite konstig. Man känner liksom raspberryn. Jag vet inte, den är typ lite seg i slutet. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara smaken. Det är som att smaken typ tar av lite i slutet eller någonting. Det var definitivt inte min favorit. Jag tror den här, av alla de här, så hamnar den nog sist här. Nu måste jag tumma mig igen. Crap. Fan, jag skulle haft fler shakers. Tvätta shakers varje dag. Tvätta shakers varje dag. Då ska vi se, då har vi skumtomte. Den här är skum. Och förhoppningsvis tomte. Jag är väldigt nyfiken på den här smaken faktiskt. Utanför luktar den jättegott. Den luktar perfekt skumtomte utanför. Kolla, den här gick mycket lättare att öppna. Jag lovar, det är olika seals på de här. Så. Åh, den här luktar jättegott. Det här är lite samma sak som med pepparkakor. Jag tycker skumtomtar är gott. Det är bara att... Jag äter aldrig. Det är definitivt inte det godaste på julafton, om man säger så. Jag tror faktiskt att skumtomtesmaken kanske till och med passar sig bättre i en vätska än i en liksom godis. Vi får se. Då ska vi se. Jag hade helt rätt om den här. Den här är asgod. Fan vad bra skumtomtesmaken passar till, alltså, en dricka.
Den här är nog den, fan, den godaste än så länge, tror jag. Vilken var det här? Klåden clementin. Lite osäker här, va? Clementin var jävligt god också. Jag tror fan den klår clementin. Och då har vi den sista smaken kvar. Den är alla längtat efter att jag ska smaka på. Xmas tree. Det här är ju så jävla idiotisk smak. Och jag är ledsen att jag säger det, X-Gaver, men vad fan tänkte ni på? Den ska smaka som själva trädet. Alltså, det här känns som en sån här, antingen kommer den smaka asgott eller så kommer den smaka så jävla äckligt. Okej, okay, nu är jag väldigt nyfiken på det här. Jag vet inte fan vad det är. Det smak... Det luktar typ julgran. Det är så jävla dumt för att en julgran luktar inte gott. Det här luktar inte gott. Men det luktar typ julgran. Jag ser inte jättemycket fram emot den här om jag ska vara ärlig. Då ska vi se. Kolla, den är till och med grön. Det är en julgran här i nu. Lukt från burk. Päron. Fan konstigt, den bytte helt lukt. Det luktar lite päron typ. Okej, nu testar vi. Ja, jag kan ju säga att den smakar inte ett träd. Den smakar typ lite päron. Den smakar typ sån här gelégodis som är grönt typ. Alltså tänk er såna båtar, men gröna varianter av den. Men den var jävligt god. Jag tycker inte den smakar en julgran. Garanterat inte. Den smakar inte julgran. Den luktade lite julgran. Skumtomte är nog godare. Citronen tror jag är godare också. Den var också riktigt god. Jag tror att den är godare. Den är definitivt inte godare. Eller den är definitivt godare än gingerbread. Jag tror den hamnade precis i mitten. Den var den mest udda. Den luktade lite som julgran när den var i burken. Den luktade helt päron när jag hade den i flaskan. Och den smakar päronsmak på såna gelégodisar med hårt skal runt. Eller vad man säger. Jag vet inte riktigt vad man kallar såna. Gelégodis med hårt skal. Alltså som de här Ferrari-bilarna, de här röda Ferrari-bilarna. Tänk er gröna såna. Typ sånt smakar. Ja, det här är en så jävla udda video för mig att göra överhuvudtaget. Så ja, om ni tyckte om detta och vill se det igen, I guess, så kan ni ta tumme upp. Om ni hatar detta och inte vill se det igen så kan ni ta tumme ner. Förutom det så vill ni köpa någon av de här smakerna så kan ni få 10% off om ni använder min kod i beskrivningen eller min länk i beskrivningen. Förutom det så tack så mycket för att ni kollat och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!